Det här är vår fräcka och superlätta elskateboard, 150 watt. Modellen har ungefär samma format som en standard skateboard och en vikt trots elsystemet på endast 3,8 kilo. Brädan är gjord i trä med 7 lagers lön och grepptejp i svart färg. Undertill har vi ett 24 volts litiumbatteri. Slå på motorn med den här knappen. Och här har vi en navmotor, borstlös, på 150 watts effekt som gott och väl drar en vuxen person. Man styr skateboarden med den här fjärrkontrollen som är trådlös. Man åker framåt. Genom att trycka tumknappen uppåt. Behöver man backa så går det också bra. Bromsen gör man genom att trycka bakåt. Och här på sidan finns ett hastighetsreglage i tre olika lägen. Med maxfart så är det riktigt bra drag. Motorn startar mjukt och behagligt. Det här är lägsta hastighetsläget. Växlar vi upp till mellanläget. Och så full fart. Precis som på en vanlig skateboard så är det kullagrade hjul. Det är ABEC 5-lager i kullagren. Här har vi en nylockmutter som man kan ställa in så att det blir lagom spända lager här. Rullar lätt. Truckarna går också att justera beroende på om du vill ha lätt eller lite styvare styrning.